Niin Otto, sä oot ensimmäistä kertaa tässä haastattelussa, niin aloitetaan sillä, että saat kertoa vähän itsestäsi yleisölle. Joo, mä oon Otto Paananen ja pelaan enemmän vasenta laita linkkiä tuolla ja välillä oikeata ja nyt ensimmäistä kautta GBK:ssa ja tai siis GBK on miehissä, mutta koko elämän on pelannut GBK:ssa ja sitten kaksoisedustuksella myös jyväskyläläisseurassa Hodyssä, että siellä on nyt ehkä viime kausina tullut enemmän pelattua. Kyllä. Ja sä oot tullut todella nuorena pelaajana mukaan edustusjoukkueeseen. Minkälaista se on ollut? No kyllähän se aluksi oli, se vauhti tuntui tosi paljon kovemmalta kuin omaikäisissä ja pelasin vuotta vanhemmissa, niin sielläkin täällä oli paljon kovempi heti taso. Mutta kyllä siihen on nyt tottunut, että, ja siinä tuntuu heti, että paljon paremmin kehittyy, että siinä on paljon kovempi taso. Kyllä. Niin pelaat Hodyssä sitten liigapohjoista ja jos sä vertaat sitä sarjaa aikuisten sarjaan, niin kerrot, että tullaan paljon kovempaa. Mitä muita eroja siinä on pelillisesti? No siis siinähän on aika paljon eroja, että just että pelaajat on paljon isompia, nopeampia ja tietenkin pelin niin kuin laatu on paljon parempaa kuin oma ikäsis, että onhan se niin kuin se vauhti on ehkä isoin siinä. Aivan. Minkälainen pelaaja sä oot omasta mielestä? Et mitkä on sun suurimmat vahvuudet pelaajana? No, kyllä mä sanoisin, että nopeus ja 1v1 ohittamiset siellä laidassa. Aivan. Kiitos Otto ja tsemppiä kauden peleihin. Kiitos. Se borde hunnit spela i några matcher nu. Hur är det känns att vara tillbaka? Nej, riktigt bra såklart. Vad är det nu, 3 matcher, 4 matcher nu på lördag. Och såklart så var det roligare 2 första när vi vann dem. Men sen såklart så man förlorar en match och lämnar ju alltid lite bitter smak av matchen. Men det var roligt att få börja spela igen och få lite mera träningar under hela tiden. Så känns ju också bättre och bättre hela tiden. Tycker du att du har hittat din roll nu där på mittfältet? No joo, mera och mera tror jag att kommer att hitta det desto mera minuter jag får och desto mera träningar får under. Var det klart från första början att jag försöker hjälpa där vad det behövs. Och nu har jag fått spela ganska mycket, kanske mera än vad jag hade tänkt mig från första början. Men att det är roligt att spela. No, hur tycker du att tvåan som serie har varit? Vad säger du om standarden? Det är jättesvårt att säga att de 3 matcherna vad jag har varit med att. Det här har ändå varit, Närpes då när vi spelade hemma, det är ju ett tag sedan redan som jag var med och sen där blev det inte så många minuter, men sen SJK ett ungt lag och andra, eller farmlag som sagt, så mycket unga spelare och sen igen Kuopion Elo så har det kanske lite mera rutinerade spelare, men svårt att säga efter 2-3 matcher. No, nu väntar den övre slutserien och sen blir det möjligtvis då kvalmatcher i 2 omgångar. Hur är det som spelare att ta sig an en serie som är så här uppdelad och kanske lite komplicerad också? No, ja, det är väl inte så mycket man går runt och tänker på att hur serieupplägget kommer att vara. Att mer att fokusera och koncentrera på det dagliga arbetet och för oss, i synnerhet för oss nu som har 3 förluster bakom oss, det är nog som för oss ska fokuset ligga i den här dagen och dagens träning och sen så småningom så börjar rikta blickarna dit på lördagens match. Att för oss är det absolut viktigaste att vi slipper tillbaka, att hitta vår egen form och prestera på plan och komma tillbaka där att vi får 3 poäng från de här matcherna. Att såklart att sen i senare skede så måste man ju kanske tänka att vem man ska spela mot och om man slipper vidare. Men det är ett problem för framtiden sen. Att vi får försöka fokusera på nuet. Det här, du sa att ni ska hitta tillbaka till ett eget spel. Hur gör man det egentligen? No, allra enklast är vår situation om man tänker efter att hur mycket gula kort vi har tagit på senaste 3 matcherna och röda utvisningar så vi har ju skjutit oss själva i foten här på senaste tiden. Det är väl att hålla huvudet lite kallt och vara lite mer tyst på plan som sagt. Att kanske inte riktigt den där frustrationen på domarna att vi har som sagt skjutit oss själva i foten de senaste matcherna. Det är svårt att vinna matcher när man spelar i underläge.
även om vi har ett bra lag med mycket potential att spela riktigt, riktigt bra fotboll, men att om vi spelar med en eller två man mindre så blir det såklart svårt. Att det är väl den största ändringen vi kan göra ganska snabbt med att hållas på plan 11 stycken hela matchen. Att, men sen såklart att vara, vi har också släppt på tok för mycket mål i de här senaste tre matcherna. Att komma tillbaka till det att vi släpper mindre mål och är mer fokuserade där i egen box, men sen igen så ska vi också vara beredda att skapa mera målchanser i motståndarens box. Att oftast brukar de där matcherna ändå avgöras där i boxen. Att det är väl de två sakerna som vi nu får mest koncentrera oss på. Att om vi får dem till, sätta dem på rätt plats så tror jag att vi får bra resultat också på lördagen. Jag ska just prata med Otto Paananen och jag kommer att tänka på att du var också väldigt ung, kanske ännu yngre än vad Otto är idag när du kom med i replaget. Hurdana råd kan du ge Otto för framtiden? Jag är väl inte den personen som kanske pratar det mesta och diskuterar så mycket, utan mer när jag kommer på en fotbollsplan, när jag kommer till omklädningsrummet, så försöker jag visa mig mitt eget beteende och hur jag som tar den här sporten och den här professionaliteten som man ändå har haft kanske med sig i senaste 20 åren. Att såklart, att varje dag, jag brukar säga att de här unga spelarna, att varje dag betyder något. Att det är onödigt att kasta dagar till spillo, att man får aldrig de här dagarna tillbaka. Och i synnerhet när man är en ung ålder så man har möjlighet att utvecklas varje dag. Att det är väl det att, precis lite samma som för oss, att det här dagliga arbetet, det är det som är allra viktigast. I synnerhet som en ung spelare som han som är vid 15 års ålder, såklart att det här dagliga arbetet och försöka utvecklas varje dag. Istället för att kanske blicka för långt framåt. Då brukar den utvecklingen också komma. Men som sagt, inte kanske så mycket med ord, men mer med gärningar då. Låter som väldigt kloka det här råd. Vi önskar Sebo och Lange lycka till på lördagen mot Tornio. Tack. No niin, Mikki, nyt runkosarja on ohi ja ylempi jatkosarja tai loppusarja odottaa. Minkälaisissa tunnelmissa GBK lähtee ylempään loppusarjaan? No kyllä me lähdetään tosi hyvillä fiiliksillä siihen, että vaikka takana on nyt 3 tappiota, mutta kokonaisuutena katsoo alkusarjaa, niin onhan se mennyt tosi hyvin. Ja nyt saatiin viime viikko huilata siinä ja kroppa ja mieli on saanut levätä, niin nyt innolla sitten tähän loppurutistukseen. Kyllä. Tässä on ollut 2 viikkoa nyt ilman pelejä. Haluatko avata vähän, että miten olette käyttänyt nämä 2 viikkoa? No niin kuin sanoin, niin vähän se lepäämisen kannalta, että viime viikolla tosiaan maanantai palauteltiin ja keskiviikkona vettiin hyvää reeni, mutta sitten loppuviikko oli kaikilla vapaa kokonaan, että siinä sai niin kuin huilata ihan tarpeeksi. Ja nyt sitten palattiin maanantaina keskittymään tulevan lauantain peliin. No lauantaina TP47 Torniosta tulee vieraaksi. Minkälainen joukkue TP on ollut tänä vuonna? No ainakin meille tosi haastava joukkue. Vaikka ollaan voitettu molemmat pelit, niin ne on ollut kyllä pelillisesti tosi tasaisia. Ja se tekee niin kuin vaikeaksi niiden tapa pelata. Että siellä on hyviä yksilöitä, mutta se toimii joukkueenakin hyvin. Et kyllä siinä tulee iso haaste olemaan lauantaina. Miten pelaajatilanne, onko teillä koko rosteri käytössä lauantaina? No Jasper on pelikielossa nyt lauantaina ja muuten pitäisi olla niin kuin aika hyvin. No tietenkin Aaro, joka nyt teki sopimuksen, ei ole vielä mukana tulevassa pelissä, mutta muuten saa valita ihan täydestä kokoonpanosta. Kyllä. Toivottaan sinulle ja joukkueelle tsemppiä sitten lauantain peliin. Kiitos. Ylemmän jatkosarjan ensimmäinen kotipeli GBK TP47 nyt lauantaina kello 16.00 täällä keskuskentällä. Tervetuloa. Första matchen i den övre slutserien, GBK mot TP47 från Torneo, nu på lördag klockan 16.00 här på Centralidrottsplan. Välkomna!